Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är World of Tanks. Så jag tänkte testa ett free-to-play-spel. Länk finns i beskrivningen. Ej sponsrad video, för att jag vet att de sponsrar väldigt mycket videos. Jag sitter där och åker tank, ja. Jag tar lite chill. Ni kan titta. Gå och titta där. Bam! En liten skada gjorde man där. Jag är jättedålig på sådana här spel. Gud vad han siktar illa, den här nissen. Ja, vi åker framåt. Det är ju hur mycket folk som helst i de här korridorerna. Hej, hej, hej. Ja, det är bara backa. Jag har en liten fjantvagn som jag inte har uppgraderat något. Det är bara glad. Wow! Boom, shakalak. Första killen. Jag har kört bara tutorialbanorna och nu är de mot människor. Det var ju trevligt. Nu ska jag bara vända den här tratten. Man ska inte åka med rumpan var egentligen, men nu gör jag det. Av den enkla anledningen att jag vill att det ska gå snabbare. Jag flyr. Ja. 2-2 står det. Tung, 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 tung. Where are you, Bosse Lasse? Är du bakom några jävla väggar eller något? Vägar, ja. Ska jag åka runt här är frågan. Vi testar. Tut, tut, det kom jag om. Kommer med rostade i honung. Där, han. Inparkerade i det där huset är frågan. Jag kan bara stå där ju. Oj. Den är olika. Där har vi han ju, eller? Där hade vi han. Bosse. Riktigt än att jag var bakom honom. Det gick ju bra det där. Titta vad trevligt. Bom, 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 bom. Vi åker runt hela fadrullan och in i trånga korridorer. Men det kan vi hjälpa till med basen i och för sig. Tar man basen så vinner man, eller dödar man alla så vinner man också. Nu är det bara en kvar. Oj, oj. Det var en stor explosion. Fjorton döda mot sex, liksom. Jag vill ha poängen. 29 sekunder kvar. Bom, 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 bom. Jaha, det var min första match i World of Tanks då. Det gick ju trevligt. 2 kills ändå. Jag är en som har 5 där. Så att jag är absolut inte sämst. Det var den som fick säga, oj jävlar, hejsan också. Boom, och nu är det victory. Yay, ja! GG, GG easy, woohoo! Det här kan nog vara kul att köra ihop ett gäng liksom. Det tror jag. Ja, uppdatera garaget. Okej. Vagnstyper, roligt är ditt. Bla bla bla. Artilleri gillar jag, men det känns som en fekt. Sverige ska finnas med för övrigt. Oj. Nu råkar jag trycka på något. Sport.
forskning på modul. Yay, eller något. Jag vet inte riktigt vad jag gör. Överlevde. Woohoo! Lagpoäng. 157 poäng. Nej, det vet jag inte. Här är poäng. Jag gjorde det bra. Det leder bort. Bla, bla, bla. Jaha. Vad gör man nu då? För den där dog förut när jag spelade med den. Och nu tog jag den. Jag undrar, hur köper jag såna här? Är det bara... Vad heter det? Om jag minskar den där. Ammunition. Vad är det där? Penetration 19mm HE. Jag skulle vilja ha HE till för då liksom. Och den här, den kostar alltså pengar. Den här ammunitionen. Ammunition? Nej. Då kör vi så där. Ja. Där har vi bra i förrådet. Så accepterar vi det där. Kan vi göra någon research eller något? Kanon. Nu ska vi se. Bom. Ammunitionen laddas inte. Okej. Okay. Så, nu är väl den laddad, eller? Acceptera. Ja, jag fyller på allt där. Det kostar inga pengar eller så. Nu har vi någon liten fjuttkanon här, men det ska bli intressant. Vad hade vi här då? Kanonen är kompatibel. Motorstyrka 400. Den kostar 11 000 någonting. Just nu ser jag inte den valutan på grund av... Ja, det gick bra. På grund av, vad heter det? På grund av inspelningsprogrammet. Där ser du bra. Kan vi forska fram det där då? Jag vet inte. Bättre än standard. Det är mycket grejer i det här. Det är ett helt nytt spel. Vad är detta då? Ventilationsrengöring. Jaha. Vi åker in i strid igen. Vad kan gå fel? Nu när vi köpt en ny kanon. Samma bana igen. Jaha. Ja, den här lille fjutkanon. Fast jag tror den är mer kraftfull, va? Men vi har bara 46 skott. Okej. Okay. Inga problem. Det här löser jag, vet du. Inga mass problem, ass. Rom. 20 sekunder kvar. Ser ut som en Stuart det här, va? Jag har ingen aning. Jag bara säger saker. Hoppas på att det låter bra. Uppdrag. Erövra fiendebasen eller förstöra alla fiendevagnar. Detta bör ske snarast och vi kör igång om 5 sekunder. Otroligt trevligt. Nu kör vi. Brum brum. Vigedigovic här åker helt ensam. Där är någon. Ohoho! Där fick du en jävla skott på dig, Bosse. Oj, det där parkeringsbromsen. Aj, du, ditt lilla ägg. Fast den siktar inte lika bra den här, tror jag. Jag fick också en träff. Bakta, ställa så vi har armen framåt, kanske. Kom igen då! Boom! Där fick jag en sån teg. Det är en massa folk i vänster där. Upp. Men ladda om! Boom! Vad folk är där uppe? Jag vet inte jag. Bom, sa det där och där dog jag. Ja, så kan det gå. Men kära tittare, vad tyckte ni om detta då? Jag fick 2 kills. Jag har 2 av 3 kills i mitt lag. Det var styrde jag upp. Ja, sånt som händer.
Eller man kan gå, vänta, ska vi se. Tillbaka till garaget, ska vi se. Ja, jag vill lämna striden. Kan man komma in i samma strid? Nu står det 3-9. Kan jag slänga in en ny pansarvagn där? Om vi tar den. Och så till strid. Vi ska se. Nej, slumpvis marschar den då kanske. Ja, det var det faktiskt. Då kör vi det här också. Får man, vet ni som spelar det här, får man poäng om man quittar som jag gjorde nu? Det vet inte jag. Men jag gillar den där kanonen bättre, även om den siktar som en tratt. Men träffar man så träffar man rejält. Jag gillar att träffa folk. Okej, okay, let's do this. Brum, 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 brum. En japansk tank. Rysk tank. Oj, oj, sorry tornet. Hoppa, tutar iväg som idioter. Hjälp, hjälp. Enemy spotted. Kommer han backa? Nej. Under observation. Bomsar du där? Hej, hej. Du dog, ja. Gud vad folk där. Det är inte mitt fel. Där dog du också, okej. Okay. Jaha, jag har inte gjort mycket, ja. Tittare, tack en gång för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej hej!